Ja, Janne, sista matchen innan julvilan. Har ni kraft att kräma ur en sista omgång? Absolut. Det är ju inspirerande. Det är ett derby mot Malmö, så att vi är absolut redo när pucken släpps imorgon. Vad har ni sagt till varandra efter gårdagens match? Lite reflektioner mot Färjestad? Ja, men det är en jämn och tuff match och vi kommer ju i ett underläge där. Och någonstans tycker jag det är starkt att jobba oss tillbaka in i den matchen och faktiskt också ha chansen att avgöra i slutminuterna där i 5-3, har ett ribbskott som är väldigt nära. Så att, även om vi kanske inte ligger på vår allra högsta nivå så tycker jag ändå det är starkt att ta oss tillbaks. Vilka delar i spelet vill ni se i morgon som kanske behöver höjas? Ja, framförallt är det noggrannheten i alla små detaljer. Små delar i att vi håller systemet fullt ut, att vi skärpan i passningsspelet, drivet in på mål, alla de där sakerna behöver vi fortsätta jobba med. Janne, du har spelat länge själv och vet 9 matcher på 17 dagar. Var är det jobbigast, i huvudet eller i kroppen? Jag tyckte nog att det var jobbigast i huvudet och hela tiden orka ladda om. Sen någonstans tycker jag med åren så lärde man sig det här lite bättre kanske än när man var ung, men jag tycker ändå vi har gjort det otroligt bra här hela den här långa perioden och speciellt som vi kom från ett break där på grund av sjukdom också, så att all heder till grabbarna som gjort ett fantastiskt bra jobb. Vi ser också att ni i lagledningen, ni låter ju också killarna nästan ganska ofta välja vad de vill göra här på träningen och sådant, just för att kunna ladda på bästa sätt. Ja, men det är viktigt att spara energin och inte bränna ljuset i bägge ändar. Det är tufft nog som det är, så att ibland får vi ha lite fingertoppkänsla och så får de känna om de behöver gå på is eller om de kanske går upp i gymmet en sväng eller bara ut och joggar en stund. Men alla ska förbereda sig så att när matchen börjar då ska vi vara på topp. Morgondagens match är en match som har skjutits upp 3 gånger. Får vi äntligen se det här derbyt, första hemmaderbyt i Catena Arena denna säsongen, tror du? Ja, men det tror jag och det hoppas jag. Det skulle vara en fantastiskt skön avslutning på en bra höst här och vinna ett derby här på hemmaplan. Varför typ av match får vi se, tror du? Ja, ungefär som derbyna brukar vara. De brukar vara mycket känslor, brukar vara fart, intensitet, mycket kamp. Roliga matcher att spela tyckte jag själv på den tiden och även nu som coach så är det ju roliga matcher när det liksom blir lite extra känslor på banan. Okej, tack så mycket och lycka till imorgon. Tack.